God morgon. God morgon. Välkommen hit. Du har ju skrivit Det sovande folket, som bland annat då handlar om att folk har blivit för slappade inför det välfärdssamhälle som vi har och för mycket beroende av bidrag, förväntar sig för mycket bidrag. Välfärdsstaten är omöjlig som konstruktion, därför att du får en stor andel av befolkningen, alltså en majoritet, som är för sin försörjning och överlevnad är beroende av statliga bidrag och kommunala bidrag. Det är lite Luthers katekes över det här då, att man ska inte må så bra, för att det är bättre om man jobbar och sliter och är orolig för morgondagen. Ja, jag måste ge ärliga svar. Jag måste ge en tydlig signal till svenska folket att tro inte på bidrag i framtiden, tro inte på politikerna. Vi har haft årtionden av val och politiska partier som har gått ut och sagt att nu ska vi ha nya bidrag och nya reformer. Och väljarna har röstat på den som de uppfattar ska liksom komma med mest välfärd. Jag tror att det där har varit ett illusionstrick som egentligen har gjort att vi har fått för höga kostnader, och egentligen så har inte politikerna råd att betala alla dessa löften. Man måste själv ta sig i kragen, man måste arbeta, man måste ha en inställning att inte söka bidrag, att inte förutsätta att någon annan ska göra det åt en.